Då säger vi god morgon från Pareto-desken. Det är nu fredag och det är den 26 augusti. Wall Street steg igår inför Jerome Powells årliga tal i Jackson Hole som sker idag klockan 10 Eastern Time och klockan 16 vår tid. Investerare hoppas på att få ny guidance kring räntehöjningar och så vidare, men många tror att det blir gamla vanliga inflationstugget, så vi får se vad han säger idag klockan 16. Vi har även fått lite andra nyheter under gårdagen och under morgonen, bland annat att Storytel gör managementbyte. Johannes Larcher, tidigare HBO-chef, blir ny vd och det här ser spännande ut. Vi kommer återkomma mer i den här frågan. Och så har CVM blivit storägare i SKF. Är det här bra för SKF, tycker du, analytiker Anders Roslund? Ja, han brukar ju, eller han, de brukar göra en seriös utvärdering, så att det brukar vara bra att ta rygg på dem, i alla fall initialt. Sen över tiden får vi se om han har gjort ett rätt val. Men vi har ju köpt på SKF och vi har alltid tyckt att aktien är kraftigt undervärderad. Men tyvärr har inte det varit en av våra favoriter under lång tid. Men det har ju inte varit en riktigt bra placering egentligen, om jag ska vara ärlig. Och det här kanske kan göra att man liksom lyfter förväntningarna lite på bolaget. Men vi har ju varit lite tveksamma till ledningens strategiplaner och det har marknaden också. Så att när den nya strategin lades fram här i början på året i januari, då sjönk aktien och har liksom aldrig återhämtat sig riktigt. Så att det är kanske ett lämpligt tidpunkt när aktien är liksom utbombad och folk gillar inte riktigt vad ledningen gör, och så går CVN in och så börjar man tycka att ja, men den är ju billig i alla fall, och man kanske ska titta på den strategiska resan. Jag tänkte att vi skulle ta en liten recap på hur sommaren varit för verkstadsbolagen och hur Q2-rapporterna kom in. Ja, det är ju nästan historia nu med tanke på det som händer. Alla pratar om att vi står inför en annalkande avmattning i konjunkturen. Men Q2-rapporterna var tvärtom väldigt starka, framförallt orderingången. Och det är ju faktiskt industriföretagen själva som står för huvuddelen av orderingången. Och den var ju extraordinärt stark i Q2, över förväntningarna. Försäljningen var tyvärr som vanligt påverkad av utbudsstörningar och framförallt produktionsproblem i Kina och nedstängningar. Så att man kan säga att i hyfsat bra efterfrågan, men lite inte så bra försäljning och marginaler. Nej, och nu när vi blickar mot hösten och mot nästa år, vilka favoriter lyfter vi fram sektorn? Jag tycker ju då att det är framförallt konsumenten som vi ser omedelbart måste agera i den här höginflationsmiljön. Medan vi ser att företagen håller i sina investeringar. Och vi vill ju helst vara nära energiomställning, där är fortsatt mycket höga investeringar. Elektrifiering, inte bara bilindustrin utan på andra områden, fortsatt mycket höga investeringar. Industriautomation, det vill säga att fortsätta investera i effektivitet i företagen. De här tre parametrarna passar in rakt igenom på ABB. Så att, det finns andra, Alfa Laval, Atlas och så vidare, som också passar in här. Men vi tror att ABB har möjlighet att hantera en konjunkturnedgång bättre än andra industribolag. Och hur är det med våra andra favoriter som vi brukar lyfta fram? Sandvik? Ja, vi har ju de här Sandvik, SKF, Volvo, de lågt värderade verkstadsbolagen. Och nu får vi kanske plötsligt lite hjälp här. Och där är man kanske lite mer rädd för konjunkturen och därför har ligger de svagt också. Men samtidigt får man ett suveränt värderingsstöd i de här aktierna. De kan liksom inte gå ner så mycket mer egentligen. Och det är alla tre välskötta, väldigt välskötta bolag. Det är ju grunden för vår positiva syn. Ja. På morgonmöte pratar du Jetpack. Hur går det för det bolaget? Alla som reser i sommar kan väl konstatera att det är mycket inställda avgångar. Det är fortfarande lite flygkaos vi ser. Ja, och det har påverkat dem i deras kärnmarknader, Sverige och Norge, som är nästan 70% av businessen. Och där har det stått lite still i Q2. Inte gått ner, men inte gått upp heller. Och det är tufft nog.
Däremot har man hittat ny business i Belgien och Holland av svenska bolag, Volvo och danska Vesta. Och då skeppar man deras interna leveranser mellan Norden och Belgien och Holland. Och det här är en jättefin business och det gör att tillväxten har dragit iväg rejält. Men den är inte riktigt lika lönsam som deras vanliga business. Det vill säga desperat kund ringer på morgonen och vill ha något fraktat samma dag med flyg. Mm. Det är deras kärnbusiness. Det här är mer systematisk business. Men sammanfattningsvis är att vi gillar Jetpack, tycker väldigt låg värdering. Vi pratar multipla på 7 på EV/EBIT 7 nästa år. Stabila kassaflöden och en spännande förvärvsagenda framför sig. Och vi fick bilden av att det kan vara ganska nära nu, säg 4-8 månader så kan det komma nya intressanta förvärv. Ja, spännande. Så då har vi alltså ABB, SKF, Volvo, Sandvik och lite Jetpack. Ja. Tack så mycket Anders. Tack så mycket. Ha en trevlig helg.